Jag vet inte vad jag ska säga. Nu kom det som en liksom lätt käftsmäll alltså. Det var inte kul alls. Ja, här gick inte. God morgon finisar. Jag hoppas det är bra med er. Det är inte jättebra med mig. Har ni sett gårdagens vlogg och ni kanske läste titeln? Idag är en väldigt jobbig dag för mig. Men det känns ändå som att jag har gjort rätt beslut. Ni ska få hänga med idag. Och det är nämligen så att jag just nu håller på att avveckla Falkboet för säsongen. Och det är jättetungt. För att planen var egentligen att Falkboet skulle varit öppet i några veckor till. Men det har blivit en drastisk åtgärd på grund av coronaviruset. Vilket gör att jag måste stänga mitt café tidigare än planerat. Jättejobbigt, men det känns som rätt beslut. Ni ska få hänga med idag. Vi har fortfarande öppet idag. Så att vi ska åka dit nu. Öppna klockan 10. Klockan 3. Så stänger jag för säsongen. Och det är med blandade känslor som sagt. Alltså jag kommer säga det här så många gånger. Men det ska städas. Det ska köras en jäkla massa slädar ifrån Falkboet. Med en massa saker som ska bort därifrån. Och det ska torkas tak. Och det ska alltså allt sånt där som ni vill se. De här godsakerna som ni alltid tjatar om. Ska ni få se idag. Så jag tycker att ni ska få hänga med idag. Är ni nya på kanalen, glöm inte att prenumerera. Så ni är direkt med i glädjespridarfamiljen. Följ mig även på Instagram och Snapchat. För att se vad jag är utanför. Den här YouTube-rutan jag är i. Tryck på prenumerera-knappen. Alltså jag blir nästan ledsen. Tryck på den. Alltså vad väntar ni på? Tryck på prenumerera-knappen. Och tryck även på plingklockan för att få notisen när jag lägger upp videos. För jag vet inte vad som händer med mitt liv nu. Alltså förstår ni? Jag har haft den här basen med Falkboet. Och nu tas den bort ifrån mig. Jag vet inte. Men vi ska köra igång med den här videon innan jag gör ett alldeles för långt tråkigt intro. Så tycker jag att vi kör igång och rullar introt. Woho! Man kan väl säga så här, igår gick jag ut med beslutet, eller igår tog jag beslutet om att faktiskt stänga Falkboet. Det var då även jag la ut bilden om att jag stänger. Och alltså jag var så rädd att många inte skulle tycka om det och bli sura på mig och så, men det är så många som har accepterat det och skrivit så fina saker. Och jag tänkte ifall jag skulle läsa gästboken idag. Det är liksom, jag hade ju planerat att göra så mycket videos. Jag skulle sova på Falkboet, jag skulle läsa gästboken, jag skulle göra så många olika videos från Falkboet. Så jag försöker liksom få ihop alla de här videoserna i en just nu. Och det är jättejobbigt. Jag kommer inte sova över i Falkboet, tyvärr hörni. Det kommer inte hända den här säsongen, utan det får vi vänta till nästa säsong. Men det var många som hörde av sig och skrev så fina kommentarer på Instagram-posten och även hört av sig. Sen, alltså det har ringt. Alltså min mobil har ringt. Jag skojar inte. Sen jag la upp den här bilden har det ringt och ringt och ringt och ringt och ringt. En massa människor. Inte bara liksom kompisar, utan folk jag inte ens känner har ringt mig. Och då känner jag bara shit. Och i natt då, samma sak. Jag har inte sovit så många timmar. Ett, för det här är så jobbigt och jag går igenom den här livskrisen jag är i just nu. Inte bara just runt Falkboet, utan allt runt om den här kameran som ni ser just nu. Och att det var så många som bara, Kattis, hur mår du? Och jag låg och sov i natt. Jag somnade typ 1:30. Kvart över 2 ringer en kompis eller en bekant till mig. Och ringer, slutar inte ringa, fortsätter ringa. Jag svarar inte för jag tänkte jag orkar inte svara. Den ringde 3 gånger, sen får jag ett sms. Oj förlåt, jag trodde du var vaken. Alltså vem ringer klockan 1:15 på natten och tror att någon är vaken? Alltså nej, nu ska vi sluta klaga. Jag vet inte ens vad jag sysslar med längre. Jag måste hitta på någonting. Alltså det här är så förbaskat säd. Alltså jag tänker, det här är liksom, jag har visat er så många gånger att jag ska köra skotan till Falkboet på morgonen och bla bla bla. Och sen nu så bara, sista gången för den här säsongen. Det är tungt, det är riktigt jobbigt. Jag visade för er som har sett gårdagens vlogg, har ni inte gjort det, gå in och kolla den. Men jag visade er att jag åkte och hämtade min grannes släde. Och nu är det nämligen så också, jag pratade om att min släde, alltså våran släde, ska tydligen fixas. Mamma, det går inte att dra en till släde här bakom. För nu snackar vi om att vi ska försöka haka på ytterligare en släde. Så jag kommer ha 2 släder att köra. Det kommer gå åt helvete om jag ska köra så då. Men vi får se hur det går helt enkelt. Vi ska röra oss mot Falkboet i alla fall. Och öppna för dagen. Okej, låt oss se om jag fick såna här svarta mönster i ansiktet nu. Har jag fått det? Har jag mönster i ansiktet? Ja. Men alltså jag fattar inte. Min sån här luva gör liksom gratis kontor på mitt ansikte som jag inte ens önskat mig. Livet är inte lätt alltså. Jag vet inte hur många gånger jag kommer säga det här idag. Men det här är sista gången jag sätter på spisen för att brygga mitt kaffe och te för dagen.
Och så kommer jag säga så här: det är sista gången jag gör det här, sista gången jag gör det här, sista gången. Alltså, jag är så deppig över det här. Jag försöker se glad ut och tänka positivt, men jag är inte glad. Jag är inte det. Det här är inget kul. Klockan är just nu 9:50. Och ni alla vet vad det innebär. Sista gången jag sätter upp flaggorna. Nej, men det var inte det jag skulle säga. Jag tänkte faktiskt berätta någonting kul. Eller kul och kul. När jag var liten, jag vet inte om hur det är med er. När man ska städa, eller ni vet så här, du ska städa ditt rum, eller du ska städa lägenheten, eller du har stökat ner i köket och du ska diska. Och det tar det här långa tiden att liksom få dig till att verkligen göra det. Och så är det med mig just nu. Alltså jag typ sätter mig på en pall och sen jag bara... Mm. Jag bara, ja. Och så frågar mamma så här, är kaffet klart? Hon bara, mm. Jag bara, ja. Så sitter jag där, alltså jag brukar alltid ringa någon för att liksom ha någon i hörlurar och prata med. För det känns definitivt då som att jag får mera saker gjort när jag pratar med någon i hörlurarna. Och då tänkte jag, varför pratar jag inte med mamma då? Men det är det också, när man är två stycken och ska försöka stänga eller göra saker ihop. Då blir det alltid så att den tar en sak och lägger den annanstans och hittar inte jag den. Och sen letar man, alltså åh, det är så jobbigt. Men vi är ju klara med kaffet, vi har förberett, smeten är klar, jada, jada. Sen så har jag, ni vet min vackra parkering här. Nej då, men vi har börjat plocka ihop lite såna här små saker som ska hem. Och då tänker jag att mamma får vara kvar här medan jag, vi delar upp jobbet liksom. Så att hon är kvar här och sköter om Falkboet medan jag kanske tar en tur hem. Lämna lite saker hem och allt möjligt sånt här. Men flaggan är uppe helt enkelt. Alltså jag är så depp. Alltså jag hatar att vara så här depp. Jag känner att jag bara måste höra mer om det här. Om jag är ensam om det här. För det är så att om ni har ett jobbigt prov. Eller ifall ni är nervösa inför någonting. Ni kanske ska träffa någon eller göra någonting jobbigt. Har ni problem att äta då? Jag har jätteproblem att äta just nu. Jag har inte kunnat äta på en vecka av personliga skäl med det här. Jag åt lite igår, det såg ju ni. Jag åt, eller försökte äta lite hamburgare på kvällen. Och dessutom så sa jag att jag åt en toast under dagen. Men jag klarar inte av att äta den toasten. Jag åt 2-3 tuggar och sen... Och jag vet inte, jag har så ont i min mage. Och det är för mina inre problem kan man väl säga. Mitt psyke som håller på att ta stryk just nu. Och... jag måste äta, men jag kan inte. Vad ska jag göra för att äta? Alltså jag förstår inte. Jag tänkte vad jag skulle göra nu. Nu är vi typ klara. Alltså vi är lite, jag menar, alltså, vi börjar tomma ut lite känns det som. Vi är söd sådär. Men i alla fall, nu filmar jag mamma bara så du vet det. Kan ställa mig så inte du syns. Nej men jag måste. Jag tänkte jag ska göra mig varm choklad och grädde. Bara för att liksom få i mig någonting. För min mage, den är så tom just nu. Mitt hjärta är tomt. Min mage är tom. Allt är tomt. Och snart är Falkboet tomt. Allt är tomt. Ta en varm choklad med grädde så fyller du hjärtat. Ja, ska jag göra det. Alltså det här ljudet. Jag kommer sakna det så mycket. Nu så gott folk. Nu har vi det. Nu. Jag kunde inte dricka min choklad. Men det bortser vi ifrån just nu. Så här, vi har fått vår släde. Nu åker min lilla husnisse där borta då. Men vi har fått vår släde. Och det jag pratade om igår, för er som har sett, jag tjatar om det. För er som har sett vloggen, bla bla bla. Strunt det nu. De här, ni ser de blåa slidesen liksom. Det var de jag hade problem att sätta på. Som min granne nu, eller granne och granne. Min husnisse nu har fixat. Och min tanke var ju att jag skulle kunna haka fast den här släden. Bakom den släden. Men här ser ni, där har jag en liten sån här grej där man kan haka fast en släde. Eller ja, det har jag inte på den där. Så i sådana fall så ska den här släden vara emellan. Så den ska vara liksom skoter, den släden och sen den släden. Men den här släden kommer vara så mycket tyngre än vad jag kommer kunna lasta den där. Så det kommer nog inte gå så bra. Jag vet inte hur det här ska gå ihop. Jag vet inte hur jag tänkt det här. Jag vet ingenting längre. Och ja, det ni hör i bakgrunden är ju min kära mor. För att inför nästa säsong och liknande, vi bar ju ner den här bordet när vi hade det här veteranskoterträffen som ni även fick vara med på. Det bar vi ner ifrån altanen. Men problemet är att om vi låter det här bordet stå kvar nu,
till nästa säsong så kommer ju det, snön under bordet kommer ju tina. Och sen kommer det snöa och då kommer det här bordet aldrig gå att få fram igen nästa säsong. Så vi ska försöka gräva loss det här bordet nu medan vi fortfarande har chansen. Och sen försöka bära upp det på altanen. Hur nu det ska gå, det är en bra fråga. Men vi ska i alla fall försöka. Duktiga vi är. Det där må ha sett väldigt lätt ut. Men shit vad tungt det där bordet var. Men vi klarar det. Känns ju bra. Nu har jag börjat plocka ur lite ur skåpen och allting sånt där. Alltså jag har typ börjat tömma. Till exempel de här har jag ju haft mitt läskfråd. Och där är det tomt. Så jag håller på att gå igenom. Och det som är lite kul, det är, alltså, det är ju inte bara att, som ni säkert förstår och för er som har följt mig vet ju att det är ju inte bara liksom, nu har jag en lokal, här ska jag driva ett café och vi säger att bullarna kostar 10 kronor. Det är liksom inte det, utan man måste göra såna uträkningar. Man måste liksom och söka tillstånd och allt sånt där. Och det som är nu som jag inte ser fram emot är att just nu håller jag på och inventerar. Det tycker jag är ganska kul, det brukar jag göra varje dag. För att se vad jag har sålt och inte sålt och sånt där. Men det som är nu, det är ju att jag måste se att den statistik jag har gjort själv stämmer överens med de saker jag har kvar. Så att det är ju så man ser, till exempel om jag säger att jag har 10 stycken saker. Jag säger att jag har 10 stycken chokladkakor. Sen säger jag 5, då vet jag att jag har kvar 5. Men sen finns det bara 4, ja då är det ju en som har försvunnit. Var har den enda tagit vägen? Men nu är det inte så, utan det kan väl vara att typ jag har tagit en Pepsi. Nu har jag faktiskt inte gjort det så att, men alltså ni förstår, det kan ju vara vad som helst att det har försvunnit saker. Så det är det jag håller på med. Dessutom, det som alltså, de kommande nätterna nu kommer jag behöva sätta mig och kolla igenom alla papper. Jag kommer få göra uträkningar för all försäljning och allt sånt där. Och det roliga är ju att se vad har gått bra och vad har inte gått bra. Så jag har ju även tömt och tagit bort alla. Ni ser här under hade jag mitt läskfråd. Så där har ni även min kylväska eller kylbox. Och sen har jag haft all min läsk här nu. Men det är ju borta, vi håller på att städa lite lätt där. För jag tänkte ju ta första lasset hem snart. Och ja, nu tog ju mamma läsken här. Eller, de får stå kvar där. Nej, okej. Lokan gott folk har väl inte gått så bra? Vi gjorde en missberäkning. En total missberäkning gjorde vi när vi skulle köpa in läsk. Till exempel, jag trodde aldrig att Trocadero skulle gå så bra som det gör. Alltså, Trocadero är väl typ den läsken som har gått allra, allra bäst. Det trodde inte jag. Men sen så, alltså jag har över 100 Loka burkar kvar typ. Och jag vet inte. Jag vet inte vad jag ska göra med dem. Jag hatar Loka. Ja, du kan få dem mamma, varsågod. Jag skänker dem till dig. Samma sak med godiset. Alltså jag har några små funderingar på vad jag ska göra med allt godis som är kvar och sånt där. Men jag har inte gjort något beslut än. Det blir väl efter jag är klar med alla räkningar och allt sånt där, vad som komma skall. Men dessutom, jag ska nu ta med mig ved här. För vi har ju, jag visade er igår att jag hade en massa ved hemma. Alltså småbjörkar som låg som man måste kapa upp och sen hugga och sånt där. Det finns mera som jag ska ta med härifrån. Så jag tänker att jag ska lasta på det på slädarna. Och sen läsken och lite små kraft som ska åka med första lastet hem. Alltså min rygg! Oh, hej då! Jag skulle vilja säga så här att sen jag flyttade upp hit har jag fått liksom pröva mig själv. Alltså vad kan jag egentligen, vad gör jag för någonting och hur jag gör saker och alltså bara det, alltså jag förstår mig inte på sånt här. Men nu sitter jag här och försöker och jag förstår mig inte på det. Men någonting jag i alla fall lärt mig. Det är jämt när folk håller på och meckar och letar efter saker och sånt där. Så brukar det alltid vara så här. Man saknar alltid den man behöver. Och jag behöver nummer 15. Och det är exakt den som är borta just nu. Men ja, jag tror jag kommer behöva åka 2 vänder istället för bara en. Jag trodde nästan att jag skulle slippa stå i köket idag. Men det får jag inte göra. Mamma bara, kom in, hjälp mig.
Så fick jag ställa mig och blanda ny smet. Jag trodde seriöst att smeten som vi har eller hade skulle räcka. Men i och med att det är sista dagen så har det faktiskt kommit en del. Så det är ändå typ 10 pers här. Och det har ju inte varit mycket folk alls under den här veckan. Så jag tror att i och med att jag la upp igår att jag stänger, så är det många som har kommit hit nu. Bara för att liksom sista dagen och typ vill äta sin våffla. Eller sista våfflan för säsongen. Vilket är superkul. Men jag var inte beredd på det, varken min mamma eller jag. Så vi liksom har hållit på och preppar och fixar. Och sen bara, oj då. We're gonna have some cream. Then we have some skjortron. Du. Kolla, Kattis mästerverk. Får ta en bild på dig? Ja, självklart. Det kan vi definitivt lösa. Ja, jag känner ju så här att jag kommer få fara som en gummisnodd fram och tillbaka nu. Mellan Falkboet och stugan, Falkboet och stugan. Men hur säkert den här lasten är, det kan jag inte riktigt säga sådär. Jag har försökt spänna fast den, men jag tror inte den sitter fast så bra. Men jag kommer att försöka försiktigt. Så jag kör hem den här nu. Lämnar den hemma. Åker och hämtar den, för då är klockan typ strax efter 3 tror jag. För klockan är strax efter 2 nu. Och så fyller jag den med så mycket jag kan. Kör hem den. Och sen så får vi börja städa helt enkelt. Men vi hade precis några gäster. Och de har dragit nu. Så jag tänker att det borde lugna ner sig. Mamma klarar sig själv just nu. Så börjar vi på det här städandet. Alltså jag känner att vi kommer hålla på så sent. Men jag hoppas att det ändå går hyfsat bra med all städning. Officiellt är släde nummer 1 hemma. Och jag träffade på min... det var lite kul. Jag träffade på min granne längs leden som var ute och åkte skidor. Och hon bara, ska det bli skyttetrafik här eller? Jag bara, ja. För nu är det 1 och förhoppningsvis 3. Så nu raka vägen tillbaka till Falkboet. Hallå, hallå. Hur går det här då? Nu blev jag så emotional igen. Klockan är 3:01, som ni kan se. Och det betyder att Falkboet har nu stängt för säsongen. Och det är jättejobbigt faktiskt. Jag vet inte vad jag ska säga. Nu kom det som en liksom lätt käftsmäll alltså. Det var... inte kul alls. Jag har torkat bord, jag har torkat ur, alltså ni vet det här med ölen, läsken, godiset, allt det. Och allt har jag då packat ner här nu i både kylboxar och andra lådor. Så nu har jag bara kastat över en massa mattor. Så jag kommer få köra ganska försiktigt hem nu. Men sen har jag även plockat i min ryggsäck. Och min ryggsäck är ju liksom jättefull. Och det här gör jag för att förhoppningsvis slippa åka ytterligare 2 gånger till. Men sen är jag lite stressad. Jag har en grej, jag har en deadline till klockan 6 på en grej jag måste skicka iväg. Så jag känner att jag måste skynda mig hem nu, lassa av det här, skicka iväg det här och sen så åka tillbaka och hjälpa mamma med det sista. Och hon bara, shit vad fort det gick. Hon sa så, hon bara, Katte, jag tror inte vi hinner klart med allting idag. Jag bara, frågade henne nu, jag bara, vad var det du tyckte skulle ta så lång tid? Hon bara, oj, ja det gick ju fort. Nej, alltså jag trodde jag skulle nysa, men det gjorde jag faktiskt inte. Varje gång man försöker få en nysning på video så kommer man inte nysa. Försök själva ifall ni är på väg att nysa. Men det såg inte ut så här när jag åkte från Falkboet kan jag ju säga. Utan mattorna har väl bara... Och jag hoppas att jag inte har tappat någonting. Det ser ändå hyfsat säkert ut, eller liksom okej ut. Jag kunde nästan sätta 100 spänn på att jag skulle tappa de här. Alltså jag visste det. Jag trodde jag hade tappat en av de här.
Jag är bäst på att köra. Vänta bara tills jag får körkort, då jäklar. Nej, nu kommer vi till det roligaste momentet utav alla. Jag ska tömma släden. Och sen är det så att jag behöver nämligen ha kylväskorna tillbaka, för de är bra att frakta saker i eftersom vi har mycket små saker. Så då måste jag gå in, plocka ur dem och sen lägga tillbaka dem i släden för att åka tillbaka. Alltså, ni som tror att jag inte tränar när jag är här uppe, alltså det enda jag gör är typ att träna, fast liksom i dagliga saker man gör. Här går folk. Jag ska visa er någonting. Ni ser ölen, jag tror att ni kan se den. Kan ni se den? Ja, jag tror det. Ni ser att det är lite bubblor i botten där. Det ska inte vara bubblor i botten på öl. För det betyder att den är skakad. Så just nu ska man inte dricka öl. Jag är helt slut, men... Nu har vi kommit till det jobbigaste momentet. Och det är det här. Läskplattor. Alltså, den som kom på ordet läskplattor, alltså den var ond. Det var liksom... Nu ska vi göra någonting som är tungt och jobbigt att bära och helt otympligt som folk kan tappa. Good job! Jag har definitivt varit här längre än planerat för att jag fick ett samtal som var lite grinigt över att deadlinen snart var klar. Men jag tog deadlinen på 40 minuter, eller 39 minuter om jag ska vara ärlig. Här har vi kaos. Och som jag pratade om, de här plattorna. När plattor, alltså såna här läskplattor, alltså jag hatar dem. När de blir blöta under så här, kolla hur det ser ut. Alltså liksom det här kommer, ja, de kommer ju trilla ner tills jag kommer tillbaka. Men jag har fixat i ordning allting här, så nu är det bara att åka tillbaka till min kära lilla mor som är så duktig och snäll och hjälper mig, och jag tycker om henne jättemycket. Gud, alltså det var verkligen, alltså Kattis, andas. Nu känns det ganska bra. Jag stressar inte jättemycket. Jag försöker inte stressa jättemycket, men det var just att jag har varit så nervös för den här dagen. Att stänga och fixa i ordning allting, och det här samarbetet, eller liksom den här deadlinen, har jag också varit extremt rädd för att jag ska misslyckas med, helt enkelt. Så att just nu känns det som att allt börjar nästan falla på plats. Alltså det är ju självklart fortfarande jobbigt, och jag tycker det är jobbigt, men it starts to get better. Men ikväll kommer jag väl sitta där med ångest och ifrågasätta vad tusan jag ska göra nu. Men nu pratar jag för mycket. Nu ska jag sätta mig på skotan och röra mig tillbaka till Falkboet. Här har vi nu exakt vad jag menar med att köra hela vägen fram till dörren. Jag körde liksom trappa ner släde. Så det blir mycket lättare för oss att packa in och packa ut, tänkte jag. Men här är mina tomma lådor. Jag ska se hur det har gått för mamma. Alltså det är verkligen så här pendlande väder. Det är lite, jag skulle vilja säga plusgrader. För att bara den tiden jag var hemma nu så kunde man se att det har börjat vattnas uppe på isen. Så jag bara nej. Och jag hatar att köra på isar när det är liksom lite lätt vatten uppe på. Men, och sen nu börjar det snöa. Det är det här som kallas aprilväder, gott folk. Jag tror att min kamera har börjat ge upp. Jag måste köpa en ny kamera, mamma. Den här vloggkameran vill inte funka. Men jag tänkte visa er lite. Jag har helt glömt att filma nu. Jag satte på hovet. Alltså hovet är liksom mitt städgäng. Eller de är alltid med mig. Hovet är mitt hjärta, okej. Okay. Men jag har städat spisen. Och alltså det är så här. Varför vi är så noga. Eller varför vi är så noga. Det är väl klart man vill vara noga när man ska stänga. Men alltså så här. När vi tog över. Eller när jag tog över det här nu då. När jag och mamma kom upp för att öppna. Alltså det var så skitigt. Alltså vad du än tog i var flottigt, äckligt. Alltså det var spisen. Därför att de här gasolhylsorna, det sitter ju liksom som, vad ska man säga, saker som elden kommer underifrån. Bra förklarat, Kattis. Men där, jag var tvungen att ta en kniv och gräpa bort den. För det var så mycket fett och flott som hade liksom stelnat. På golvet var det liksom gammal våffelsmet som hade torkat in och gjort liksom märken kvar i golvet. Alltså det var så äckligt. Alltså vi höll på att städa i 3 dagar. Så vi tog städade i 3 dagar. Och nu så tog städar vi igen. Alltså vi är verkligen extremt noggranna i det vi gör. Så att liksom vi har gått in bakom spisen i ugnen. Jag har stått med sån här stålull och liksom, eller svinto heter det. Svinto. Har jag stått och gnidit, alltså mina fingrar gör så ont, men det blev fint, så jag har tagit trasor och torkat. Köket är väl det som är liksom sist. Men om vi går ut här och kollar. Ni ser alltså,
det är seriös städning. Det är inte liksom nu ska vi torka golven och hubba hubba, utan vi har liksom flyttat borden alltihopa. Mamma bara, undrar om det är någon någonsin som har skurat golvet. Alltså vi har liksom suttit med borste och borstat på golvet och vattnet blir liksom kolsvart. Alltså vi har även torkat taket. Jag har druckit kaffe. Jag kom på att jag vill dricka. Men alltså klockan är, hur mycket är klockan? Ska jag ta upp min mobil bara för det och kolla. Klockan är 6:20. 6:20. Jag tror i alla fall vi blir klara idag. Jag tänker ifall vi ligger i nu så slipper vi åka hit imorgon. Kan vi åka hit på tisdag? Åka hit på tisdag, jajamän. Nej, men det går bra i alla fall. Det går undan. Det går hyfsat. Alltså jag blev bara så trött. Jag bara står och suckar. Men jag stod inne och höll på att fixa allt där inne. Och vi håller på att springa runt som yra hund och försöker fixa allt och ingenting på en och samma gång. Sen kom jag på frådet. Jag har ju min vedbod och allt det också. Så att nu har jag precis faktiskt rensat ut det som ska med hem. Så det är ändå hyfsat tomt där. Vedboden har jag tagit ut allting ifrån. Eller det som ska hem då. Jag har tagit allting därifrån också. Så har jag lite lådor. Alltså jag vet inte. Ja, gott folk. Jag känner att jag säger gott folk hela tiden. De här ska med i alla fall. Sen, jo, jag ska visa er en liten... vad äckliga de här var. Helt flott. Alltså jag hatar flott. Alltså det är någonting så här. Sen jag började hålla på här uppe i Falkbåt. Alltså jag hatar fett och flott. Det är någonting som jag... Alltså blä. Men jag lovade ju er och sa att ni ska få följa med mig en vacker dag när jag åker upp på Falkhöjden med längdskidor. Och ni vet ju att jag sa att jag skulle göra det en dag, för jag sa att idag ska bli en historisk dag. Och sen började det togsnö. Och sen så var leden lite pistad. Och sen så hände det och sen hände det. Och jag har inte åkt över Falkhöjden. Så att jag tog hit mina skidor, men jag har inte åkt någonting. Så att jag tycker såhär, prenumerera på min kanal, tryck på plingklockan, så ses vi om ett år. Och då, jag lovar er att nästa år ska jag åka med skidor upp över Falkhöjden. Det är liksom 8 kilometer. Det blir mitt mål för nästa år. Och ni ska få följa med, jag lovar det. Så glöm inte att prenumerera. Nej, okej. Nej, men jag ska väl försöka få rent där uppe i alla fall. Och sen kanske vi börjar närma oss färdiga. Aj, aj, aj. Åh, hej. Haha, det gick ut. Jag fattar inte varför jag ska bli så jäkla emotional varje gång jag ska ta upp kameran. Nej, men jag är väldigt emotional just nu. Men som ni ser, vi har städat rent hela Falkboet. Alltså det är liksom, nu finns det inte en enda yta som är smutsig. Alltså vi har torkat liksom i små springorna, liksom på de här små små fönsterkarmarna. Alltså överallt har vi svettat nu. Och det luktar rent, alltså det kan jag säga. Men alltså, det är verkligen med blandade känslor det här. Det är, jag är glad för att jag har åstadkommit och jag har gjort en så stor resa i mig själv, att verkligen förstått hur, ett, hur mycket min omgivning betyder för mig, två, hur mycket jag är faktiskt kapabel till att göra. Och liksom vara, jag trodde aldrig en blekaste sekund att jag skulle klara det här, och sen att jag har gjort det, och sen att alla är så nöjda och så glada med mig. Alltså jag är verkligen så glad över det. Och sen samtidigt hur mycket Falkbåt har förstört för mig faktiskt dessutom. Det har gjort så att jag har förlorat kontakt med många människor. Men jag tänkte det ska vi ta i en vlog, eller det ska vi ta i en Q&A. Jag tänker ifall jag faktiskt ska filma det imorgon åt er. Så har ni några frågor, kommentera jättegärna nedanför. Men alltså det är så här, jag har träffat så mycket roliga människor här och jag har gjort så mycket. Men det är liksom inte ett hejdå. Alltså jag ska ju hit nästa år också. Så att, alltså, det är, men det är ändå så emotional för att planen var att jag skulle haft öppet typ ytterligare några veckor. Så det blev liksom så drastiskt nu med coronan och hur mycket den egentligen förstör. Och vad händer med mig nu? Vad ska jag göra nu?
vad händer med mig? Men om vi ska bara kolla igenom vad vi har gjort. Som sagt, städat allting. Allting här är diskat. Vi har ju spart saker som man kan förvara då liksom i ett år. Vi har kollat datumen på allting. Så det här är sånt som vi verkligen är säkra på i marginal med att vi kommer kunna använda nästa år. För alltså jag blir så chockad. Alltså vissa bäst före datum är ju sjukt långa. Alltså saker håller typ i 2-3 år. Alltså jag, då vet man hur mycket socker och skit det är i dem då. Men i alla fall, vi har sparat en massa saker. Kastruller, allt möjligt sånt där. Vi har ju även, som ni ser, skynkarna är borta här. För de ska vi diska. Eller diska, vi ska tvätta dem. Vi har lite, här har vi ju lite muggar och sånt där kvar. Sen har vi även tvättlådan såsom ja, men, skur, mopp och sånt där tråkigheter. Disken är ju tom, som ni kan se. Mitt kakbord. Alltså jag blir så mumfnål. Även så har vi tagit bort allting ifrån över fönstren. De har vi stoppat in, så böckerna har vi här. Även lite annat skit där. Vi har alla vaser och allting där nere. Allt godis och sånt har jag ju tagit hem. Vad jag ska göra med det ska jag försöka ta reda på. Men det kommer ni säkert få reda på vad det är för någonting. För jag kommer inte käka upp allt själv. För jag äter typ inte godis. Men alltså golven är så fina. Jag tror att de har aldrig varit så här fina. Men jag ska kolla till fönstren. Och nu kommer vi till det som jag tycker är allra jobbigast. Min husnisse sa att innan jag lämnar Falkboet så måste jag dra ner persiennerna eller gardinen eller vad det nu heter. Så det är det jag gör just nu, och det är verkligen nu, det här är liksom symbolen på att jag stänger alltså. Åh, nej, inget kul. Men det blir lite mysigt. Så här kanske jag ska göra när jag ska sova över här någon gång. Nej då. Fönstren är låsta. Jajamän. Tack Falkboet för den här säsongen. Nu är klockan så mycket som 20:08 gott folk. Klockan är 20:08 på kvällen. Det är dags. Vi har lämnat. Hej då Falkboet. Tackar, tackar. Säsongens sista låsning nu då. Så. Bye bye. Jag pratade mer om saker jag lärt mig under den här säsongen och hur duktig jag är. Men någonting jag har inte lärt mig, det är banne mig att packa en släde, för det här kan vara det värsta jag sett. Som sagt, jag orkar inte åka flera vänner än vad jag redan gjort idag. Men alltså kan ni se det? Liksom. Tror ni den här kommer åka av? Kör sakta. Ja, jag kommer inte kunna köra snabbare än 30 km/h. Jag tänkte säga moppe, men jaja. Klappat och klart. Nu åker vi. Det där gick ju inte fort kan jag ju säga. Det gick ju lagom långsamt hela vägen. Men jag tappade ingenting. Inte vad jag kan se i alla fall. Skidorna är borta, de har mamma tagit. Så jag har inte tappat dem, okej? Men alltså, jag kan inte bestämma mig om min skoter hatar mig eller ifall den gillar mig. För att jag tankade den typ i förrgår. Och jag brukar kunna ha, alltså jag brukar inte tanka så ofta. Nu, alltså när vi åkte, då den bara började lysa rött över att det var liksom, jag hade en plupp kvar liksom på bränslet. Jag bara, oj då! Men det var ju för att jag har ju kört, alltså, jag har inte kört en gång fram och tillbaka till Falkboet idag. Plus att jag har ju kört så otroligt tunga slädar. Eller släde, I don't know. Och då drar det helt enkelt mycket, mycket mer. Men nu ska vi lyfta av allting. Jag längtar inte tills min mamma går in i huset och ser kaoset jag har redan gjort där inne. Men det kommer bli mer kaos. Så nu ska vi göra det. Och det börjar mörkna redan. Så att vi gjorde det här ändå hyfsat snabbt tycker jag. Ja. Det har gått bra. Ja. Sovmorgon imorgon. Sovmorgon. Nu vill inte jag vara den som är den. Men det är aldrig en lugn stund med mig. Alltså jag känner det är liksom alltid någonting. Men jag tänkte vi kör en liten TB till när jag flyttade upp hit. Kommer ni ihåg flyttvloggarna jag gjorde? När jag åkte upp hit och det var kaos och jag kommer från Thailand och allting. När jag gick runt och sa kaos, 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 kaos. Det är väl ungefär så det ser ut här. Kaos, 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 kaos. Kaos, kaos, kaos. Så här hör ni. Här har vi Falkboet i kartongform skulle jag vilja sälja. Men istället för att plocka ut allt
allt skräp och lägga det på vårt lilla skräpförråd som jag har byggt bakom mitt hus här. Så la vi det istället i bilen. Så nu ska vi nämligen åka och kasta sopor. För att det känns som att det är mer värt att göra det när vi ändå är igång. Och jag åkte, medan min mamma höll på att lassa in alla soporna, så åkte jag och lämnade släden nämligen. Och jag tankade skoten. Shit vad jag känner mig effektiv. Men bilen, alltså jag vet inte om ni kan... Tänkte jag ska visa er lite smått så här. Det är ganska fullt, som ni kan se. Men låt oss åka och kasta sopor. Nu tycker jag så här att vi har varit duktiga. Nu har vi sorterat lite glasflaskor. Och sen så sorterade vi lite såna här mjölkförpackningar. Vad heter det? Gräddförpackningar. Allt kan vi ju dock inte. Nu är vi på sån här liten återvinningscentral. Så att alltså, här kan man ju inte återvinna allt. Och grejen är att jag känner att jag blev så duktig på det här med återvinning och... allting sånt där. Men till exempel webbkapp, wellpapp och allt sånt där. Vi får ju ta med det här till Uppsala. Eller så får vi vänta till under nästa vecka, under vardagarna. För då har ju den stora centralen öppet där vi kan kasta liksom allt. Men det är ändå en bra början om man tänker på mitt soplass. Eller inte sop, alltså ni förstår vad jag menar. Jag har ju sorterat allting. Men duktig vi är, mamma. Klockan är just nu 20:10 på kvällen. Och vi kom precis hem och har lastat in det sista med pantburkar och allt sånt där. För det ska vi ta tag i imorgon har vi tänkt. Men jag har ingen aning om hur lång den här videon är eller vad ni tycker om den. Har ni tyckt om den här videon, jättegärna tumma upp den. Nu är det nämligen så här. Eftersom jag redan är i full gång med allt möjligt och bara är liksom superpeppad känner jag. Då tycker jag att jag ska ta tag i min smutstvätt och även min garderob. Och ni alla vet ju, för er som har sett min, vad heter det för någonting, house tour, då visade jag er mitt kläderum så att säga. Och det är, ni ser, det är liksom, jag har bara ett berg med massa kläder. Så jag tänker jag ska gå igenom det här, vad som är smutstvätt och vad som är rent och allting. Men det blir bara liksom en alldeles för lång vlogg. Och ni tycker bara, shit Kattis, alltså lägg av, skärp dig, gå och lägg dig. Så jag tänker så här att jag hoppas att ni gillar den här videon som sagt. Tum upp den då. Videos ni vill se mig göra framöver. Vad kommer jag göra nu framöver? Vad händer? Alltså jag är så osäker. Alltså det här beslutet kom ju så oplanerat. Jag vet inte, ska jag åka tillbaka till Uppsala? Ska jag vara kvar? Körkort? Allt sånt där. Kommentera frågan nedanför så tycker jag att jag ska köra en mukbang eller Q&A. I don't know. Vi får se vad som händer och sker helt enkelt. Men... tills vi ses nästa gång, prenumerera på min kanal så ni är direkt med i Glädjespridarfamiljen. Följ mig även på Instagram och Snapchat för att se vad jag gör utanför den här YouTube-rutan. För att saker kan ändras otroligt fort. Alltså man vet aldrig med mig. Och just nu, jag brukar alltid ha en plan. Och nu har inte jag en plan. Jag har aldrig varit så här planlös. Fattar ni? Nej då. I alla fall, jag hoppas ni tyckte om den här videon. Och tills vi ses nästa gång, glöm nu inte. Var dig själv, älska dig själv alltid. Och glöm inte att life is good, for life is good, okej? Okay? Glöm inte det. Puss! Love you. So bye.